Ok. Jag tog lite tid. Ska vi byta hiss? Nej, receptioner. Bra fråga. Vi ska pröva så. Här nere. Stå still. Entré. Ta 5 sekunder från att hissen stannar helt. Tills att dörren öppnar. Ska se om jag kan byta hiss här. Jag tror att du är på T. Eller N. Ja, den som heter innan. Dörr stängs. Dörr stängs. Ja, det var hög det var. Lasthissen. Det är som vårt här och strömbart. Entré. Där var det dörr. Nu låst.